Alingsås ligger oss väldigt varmt om hjärtat, allihop som arbetar på Kiwi, och vi finns inga idéer eller tankar om att flytta verksamheten någon annanstans i dagsläget. Och våra hjärtan brinner ju för Alingsås, så det är här vi ska vara. Kiwi är, vi är 9 stycken nu. Vi startade den nuvarande verksamheten 2012. Och det gjordes av mig själv, min bror Marcus, Daniel Svensson och Andreas Bergström. Alla 4 medgrundarna till Kiwi är barndomsvänner och uppvuxna i Alingsås. Vi startade med att släppa ett frågesportspel som heter Quiz Me. På den tiden var det första frågesportspelet där du kunde utmana en annan spelare över mobilnätet. Och det fick ett väldigt stort genomslag i Sverige. Då jobbade vi helt på vår fritid, och där skrev jag omkring 8000 frågor själva innan vi kunde lansera spelet, vilket såklart både var roligt men samtidigt tidskrävande. Totalt sett så fick vi en 900 000 nedladdningar av den produkten, vilket var väldigt stort. Och det banade vägen för att vi 2013 då skulle kunna släppa vårt första ordspel, Words in a Pick. Och det blev nominerat till årets mobilspel på Mobilgalan det året. Sedan 2014 så har vi arbetat upp med vår speltitel Backpacker, som varit ett betydligt större projekt än tidigare speltitlar vi har gjort. Och det är väldigt kul att vi nått fram till den globala serien nu då. Vi har haft en väldigt skarp utveckling och ett väldigt lärorikt år för oss, där vi dels har slutit ett viktigt samarbetsavtal för oss med Mag Interactive. Vi har även genomfört en börsnotering av bolaget. Nu blickar vi verkligen fram mot 2018 här, där vår målsättning är att nå lönsamhet också med bolaget. Så ja, det är väldigt kul att få den här uppmärksamheten.